Ja det har ju hänt en hel del kring Julian Assange-fallet och den världsstjärna han var 2010 till den Julian Assange vi känner idag 2019. Vi tar och börjar här 2010. Julian Assange är då på besök i Stockholm och han polisanmäls då för våldtäkt och sexuellt ofredande. I under 2012 så tar Julian Assange sin tillflykt till Ecuadors ambassad i London. Där kommer han också att sitta i närmare sju år på flykt från rättvisan. Det dröjer sedan ett tag innan nästa punkt dyker upp i Assange-fallet och det är i november 2016. Svea hovrätt har då riktat kritik mot den svenska förundersökningen för att man inte har kommit vidare i fallet men här i november så får alltså Marianne Ny till ett förhör då med Julian Assange på ambassaden i London och det här förhöret det leds av ekvadorianska åklagare. Sen i maj 2017 då väljer Marianne Ny att lägga ner det här fallet. Hon gör det för att man helt enkelt bedömer att man inte kan komma vidare då Julian Assange alltså befinner sig på ambassaden i London. Sen dröjer det då nästan två år till det att de här klassiska bilderna på Julian Assange kablas ut över hela världen. Han släpas då ut från ambassaden och grips av brittisk polis och över 70 brittiska parlamentariker kräver också att Assange ska utlämnas till Sverige ifall Sverige då gör anspråk på det. 13 maj 2019, då har Eva-Marie Persson, vice åklagare, en presskonferens i vilken man meddelar att förundersökningen den plockas upp på nytt eh, kring då våldtäkten där Julian Assange alltså är misstänkt. Och den 20 maj 2019 så begärs också Julian Assange häktad i sin frånvaro. 30 maj 2019 då sker förhandlingar i London. Det handlar då om att USA också har ett intresse av att ställa Julian Assange inför rätta. Och blir det så att han skickas till USA, ja, då riskerar han ett maxstraff på 170 år i fängelset. Den 3 juni då är det också häktningsförhandlingar med Assange där han är inbokad. Men det här har de svenska försvararna försökt skjuta upp med tanke på hans hälsa. Det som då ska diskuteras det är huruvida Julian Assange ska utlämnas till Sverige eller inte. Som ni ser så är det en hel del punkter här på den här tidslinjen och det sista ordet är ju inte sagt heller kring vad som kommer hända med Julian Assange framöver.